Wow, vad fort tiden går när man har roligt. Johanna, varför har du lagt alla med godisgrejerna här, Johanna? Johanna, jag heter Anders Bagge och jag har under 8 veckor testat att äta bättre och röra på mig mer. Och jag mår alldeles förträffligt bra. Efter det här så ska jag ta några veckors sommarlov och låta det här sjunka in. Så ses vi till hösten. Eller hur? Så härligt. Jag har skaffat en liten sån här ställe som jag lugnar ner mig i. Jag väntar på Mårten, jag väntar på Josefin som ska hit idag och så ska vi prata lite hur mina 7 veckor har gått. Tjena! Tjena! Fan vad ni är fräscha. Detsamma. Ni är sån här fotomodels. Båda två alltså. Inte riktigt. Kolla vilken fin. Ja, det, är, vet du vad det här är? Det här är... Mitt sätt, det är Staycation Resort AB heter det. Det är så här hemester. Hur känns det om allting 7 veckor in? 7 veckor in. Hur känns det? Eller var de bästa förändringarna? Vet du vad det viktigaste är, Mårten? Det är att göra en förändring måste verkligen komma inifrån. Inte att den känns påtvingad på något sätt. Utan jag har den här gången bestämt mig i min själ att jag vill göra en förändring i mångt och mycket. Och om man säger hur de här veckorna har varit, det är klart att med en förändring kommer ju också att jag måste ha nya tankesätt på, jag måste förändra liksom hur jag, när jag äter, hur jag äter, om jag ska träna och inte så. Men jag känner att jag är på en långsam stig uppåt som jag inte vill sluta gå. Det är klart att väga snart 9,2 kilo mindre, det är ganska mycket. Ja, det är mycket. Om man tar 9,2 kilo och så ska man, eller självkänslan blir inte bra heller kanske. Jag tänker så här, det här kan ju vara fel, men dels är det ju de här kilorna som du berättar om, att du mår bättre utan dem. Men när du pratar om det här med självkänsla så tänker jag också att det handlar ju mycket om hur du mår för att du gör på ett annorlunda sätt. Ja. Alltså resultatet är ju sin sak men också att du mår bra bara av de nya vanorna. Ja. Så säg att du skulle stå stilla i vikt en period men ändå göra likadant så kommer du förmodligen att må bra i alla fall. Ja, det är inte vågen som bestämmer hur jag mår längre. Nej, exakt. Den är inte. När vi började och vi gick hela rundan runt Så var det jobb. Alltså det var som att det var någonting. Alltså jag tror att jag har lossat massa saker i kroppen också så det börjar funka. Och benet gör inte ont längre. För jag tror jag har byggt upp lite muskler. Lite grann. Sådär. Ska inte ställa upp på bodybuilding-VM. Kommer jag inte göra. Men... Och det är inte det handlar om heller. Nej, jag är inte ute efter det. Nej, precis det du säger. Hälsa är ju att du ska må bra, att du ska kunna känna att du mår bra. Ja. Och det ska inte vara svårt att göra. Nya vanor. Folk ibland säger att det är så svårt att skapa nya vanor. Håll det enkelt. Precis som du har gjort. Vi tycker att du har gjort sånt jäkla bra jobb. 11 centimeter. Det är inte dåligt. Egentligen så struntar jag i de här grejerna. Mm. Helt ärligt. Mm. Jag struntar i om det är 11 eller om det är 10 eller 9. För den belöning jag får av att tänka till och förändra kanske ett beteende som inte har varit riktigt hälsosamt är också en kick i sig själv. Det är de här kickarna man är ute efter i livet. Och jag mår jäkligt... Jag tycker att jag är lite stolt över mig själv. Förstår du? Nöjd. Det är det man är. Nu ska jag ställa mig upp och bjuda fröken på en liten... Ska du se här. Nu kan du få... Där har... Varsågod. Det är från egen skör här. Ja, du, tack. Den där tar vi tillbaka. Den har katten varit på. Där kan du få. Nej, två. Men de är lite mindre. Oh, tack. Vill du ha ett päron? Ja, jag en tror banan. Jag tar den stora. Den stora? Ja, bananen. Ja, absolut. Tack, Anders. Varsågod. Ta i resten då. Det var inte mycket ni tog. Den skålar vi på, hörni. Ja, den skålar vi på. Jag tyckte vi suttit lite längre nu. Ja, det har vi gjort. Jag tänkte vi ska ta och ställa oss upp. Mm. Vi kan gå en sväng. Mm, kom igen. Absolut. Ja. Ja, det här är en liten så här fridens liljor. Jag tycker om att ha
Det är skogen i närheten. Man har den så nära inpå. Ja. Det här är också bra underlag. Det är inte lika hårt som asfalten. Nej, och det är det jag har problem med. Jag måste skaffa bättre skor bara. Mm. Sådär. Men du ville säga någonting till mig, var inte det? Jag har en liten sommarutmaning till dig. Sommarmaning? Sommarutmaning. Utmaning, ja. Okay. Och jag skulle vilja att fram till vi ses nästa gång efter sommaren, vill jag att du gör 30 minuter varje dag. Du prioriterar alltså 30 minuter varje dag på att göra någonting som inkluderar rörelse. Okay. Och det kan vara vad som helst, men gärna någonting du tycker om att göra. Men det är varje dag. Ja. Och det är för att där börjar man fortsätta skapa bra vanor. Ja. Och när man sätter in rörelsen i sin livsstil, då är det större chans att den håller sig kvar där. Tänker du på promenaden, är det 30 minuter? Ja, den kan vara 30 minuter. Det kan vara det som att du promenerar, det kan vara att du är i trädgården, det kan vara att du gör någonting där du rör på dig, där du inte sitter still eller står still. Vill du ha en videodagbok om? Ja, varför inte? Ja, men jag tänker bara säga så här, det kan vara kul för mig själv och bara veta så här, det här har jag gjort. Mm. De här 30 minuterna är gett till mig själv. Jag känner inte att jag har bråttom, så jag är så glad för det jag har fått. Jag önskar att någon skulle få komma in, någon skulle få känna och komma in i mig hur jag mådde för 7 veckor sedan och sen bara få känna hur jag mår nu. Alltså det är en jättebra balans och jag är så nyfiken på vad kommer hända om typ kanske ett par månader. Mm. För nu tänker man ju mycket på att man gör det. Mm. Och jag tror att det viktigaste är att det kanske bara ska ske. Mm. Att det är bara någonting av ditt naturliga liksom. Att det är naturligheten att gå upp, ta en kaffe, gå ut och går. Och inte se det som just det. För lite grann är jag där fortfarande. Jag är ju fortfarande i en start att det är en förändring i livet. Men jag gillar förändringen. Det handlar ju mycket om att du lokaliserar saker som du tycker om att göra. Mm. Så att man inte försöker ta andra grejer som man känner, det där gillar jag inte, det där tycker jag inte om. Utan Anders lokaliserar vad Anders tycker om att göra nu. Som inkluderar rörelse för att du mår bra av det. Mm. Och det är det som också det här med att man lägger inte in det här med måsten. Nej, utan det. Heller vad behöver du. Ja. Och det jag... Måsten är det, är det man måste ta bort. Mm. Nej, nu tycker jag vi fortsätter. Får inte bli för stillastående. Nej precis, vi börjar gå nu. Jag tror att den viktigaste grejen är att man börjar tycka om sig själv. Exakt. Och börjar man tycka om sig själv, för det är liksom... Jag går igenom en sån här jättestor förändring. Både mentalt, fysiskt och alltihopa. Mm. Där jag försöker liksom hitta... Det är inte det att jag ska bli någon sån här lugn människa som går omkring så här och håller på. Nej. Och liksom håller på med konst. Det är inte det. Nej. Han vill inte jag vara. Nej. Jag vill fortfarande vara Anders. Men jag vill bara ha tid, det här reflektionsstoppet som jag ofta var dålig på. Att liksom, och så handlar jag i affekt. Mm. Jag säger direkt vad jag tycker. Mm. Ibland kanske, men sen om, ibland kanske man bara ska... Och jag gillar verkligen det du säger med att tänka positivt. För att fyller du din dag med mer positiva tankar så kommer det bli mer positivt omkring dig. Så att, Inställningen är ju alltid, säger min fru ofta. Mm. Det är bra. Du har en smart fru. Ja, gud ja. Mm. Nu vet jag inte vad hon hade betyg, men jag tror inte. Skojar jag bara. Här får du femman. Ja. Här får du femman. Don't keep me hanging. Så. Den nya banan är att man ska... Här är starten. Här ser du start. Ja. Och så ska du gå runt hela den här grejen. Och sen så ska du hitta målet. Okej. Okay. Så om du börjar nu så hittar du målet. Ja. Ja, gör det. Hej då. Det roligaste faktiskt med just det som han håller på med där bak är att det finns ingen målgång. Jag har inte ritat ut ett mål. Jag pratar om en start. När man går i mål, det är liksom, tänkte jag göra om kanske 20 år. Eller 30 år eller 40 år. Det är beroende på om jag håller i den här grejen. Nu ska jag ner till Jossan. Och sen så ska vi prata lite mat. Där. Koko! Har du saknat mig? Ja, jättemycket. Jag har varit i skogen med Mårten. Tänk lite grann
ändå, Anders, att det, jag vill liksom hänga kvar i det här och lägga det här pusslet. Nej, alltså, och få ihop alla delarna. För det är ju det det handlar om. För du berättar nu i förbifarten att jag sover bättre. Jag drömmer bättre drömmar. Det är ju så här mindre stressad. Du har mer behagliga drömmar. Du är piggare. För i början när vi körde igång det här, då vågade jag ju knappt liksom, kan jag skicka ett meddelande till Anders så här vid 9 på morgonen? Aha. För inte så länge sedan så ringde du när jag satt åt frukost med mina barn innan de skulle till förskolan. Jag bara, gud, har inte du gått och lagt det än? Jo, jag är uppe. Jag har varit uppe och gått och nu sitter jag i bilen. Det är ju jättestor skillnad. Ja, därför jag sover 6,5 timme bra. Ja, exakt. Förut såg jag 8-9 timmar och var fortfarande trött när jag vaknade. Vi pratade ju om det här med att äta innan man är jättehungrig. Det är ju lite grann som att skaffa en försäkring. För att inte bli, är man jättehungrig, då är det ju den här som du har beskrivit så tydligt innan, att det är mycket och det är inte de bästa valen. Nu har du ju säkrat upp med val som är bra, som du kan äta. Och ändå också säkrat upp så att du äter innan du hamnar i det där jättehungriga. Det är en utmaning för mig nu under sommaren, tills vi ses igen. Vi har ju ändå ett uppehåll på en månad ungefär. Ja, månad. Och där är utmaningen att du redan nu, när Mårten och jag går härifrån, bestämmer dig för vad vill jag vara när hösten kommer. Vad vill jag vara då? Vill jag ha gått ner i vikt eller vill jag är det okej att om jag har gått upp i vikt eller ska jag ligga stilla? För allting är ju bra. Det jag vill är att du ska göra det kontrollerat. Att det är du som bestämmer. Du ska inte komma tillbaka och bara, jag gick upp 3 kilo. Vad fan kan? Utan du ska bestämma, vad ska jag vara när hösten kommer? Spännande. Den ska jag fundera på. Ja, gör det. Och så skickar du ett sms till mig när du vet vilken nivå du vill ligga på. Så har jag det. Eller så ringer du. Jag tänkte utmana Anders i sommar att våga prova. Är han sugen på någonting så kan han äta det om han tycker att det är värt det. Det här att unna dig under sommaren och sådär, det är inte alls nödvändigt om man inte känner att man är jättesugen. Man måste inte äta glass för att folk tjatar och tycker att men det är klart att du kan ta en glass. Men om man vill så är det klart att man ska kunna göra det om man värderar det och tycker att det är så viktigt. Men då ska man göra det för sin egen skull och inte för att någon annan tjatar. Alltså jag hittar inte det här målet. Vad snackar de för mål? Mål. Ah. Jag vill bara springa vidare.